framför mig. Då äter jag. Ja, men då får vi kolla upp hästen och sen så får hon väl, ja, är den här så får hon väl börja med det sista och annat. Så hon ska väl rida topplan för Anna. Ja. Mm. Ja, just det. Ja, ja, men det är bara att avvakta. Jag menar, är hästen sitter, då får hon börja med hästen. Det är ju inte det. Det är viktigt att säga att hon blir okej. Ja, nej, men det får ni ju inte när ni börjar. Men det är ju inte att tala med ni inte. Ja, hej då. Hej Johanna, det är Eva. Du, jag har fått ett problem. Jag har ingen som ger hästar, våra hästar lunch. Vi är i Stöckes, tror du skulle kunna cykla till oss i lunchen? Det var bra, för att det är ju, alltså, kinder och islänningar är ju på.